Tack allihopa för att ni har valt att komma hit och för att jag fick komma hit och berätta lite grann om hur vi jobbar med ekosystemtjänster i Sverige, i EU och internationellt. Jag tänker inte berätta så mycket om själva ekosystemtjänsterna, vilka de är och sånt. Jag antar att de allra flesta har en uppfattning om vad en ekosystemtjänst är för något. Ni kan gärna komma med frågor under tiden om det är något som är oklart eller något sånt. Men jag tänkte mest berätta lite grann om vad ekosystemtjänsterna begreppet så att säga dyker upp i arbetet på Naturvårdsverket och på andra organisationer som jobbar med naturvård. Jag heter då Mark Marisink som sagt och är chef för enheten för natur och biologisk mångfald på Naturvårdsverket, och den enheten skapades för kanske 3 år sedan. Hade den skapats idag så är den kanske heter biologisk mångfald och ekosystemtjänster, för det är väl så det känns lite grann. Det är hett idag att prata om ekosystemtjänster. Nu ska vi se, där fanns den. Ja, vad kan man då tänka på när man tänker på ekosystemtjänster? Och det här är saker som jag har hört att folk har funderat på lite grann. Är det ett nytt vetenskapligt begrepp? Ja, man skriver ju en hel del vetenskapliga uppsatser om ekosystemtjänster. Ni känner till det där mycket bättre än jag, för jag hinner inte läsa vetenskapliga uppsatser. Eller är det snarare ett nytt kommunikativt och marknadsföringsbegrepp? Ett jättebra sätt att sälja in naturen till politiker. Eller är det bara kejsarens nya kläder? Först så pratade vi om natur, sen blev folk lite, ja, det blev lite uttjatat med natur, så blev det biologisk mångfald och numera är det ekosystemtjänster. Är det det slutgiltiga argumentet som övertygar Finansdepartementet så att vi äntligen får de resurser vi behöver för naturvården? Eller är det kapitalismens slutgiltiga seger över naturvården? Så att bara det som är värt någonting för Finansdepartementet får medel. Är det en lösning på naturvårdens alla problem? Bara vi kan uttrycka oss att ekonomer, inte tomt om ekonomer, men det är de som styr ganska mycket så att de förstår oss. Eller är det ett nytt problem för naturvården att lösa? Det räcker inte längre att vi övervakar biologisk mångfald, nu ska vi börja övervaka ekosystemtjänsterna också. Är det ett sätt att sälja ut naturen? Eller ett sätt att ge naturen en plats i ett ekonomiserat samhälle? Eller är det allt detta? Eller är det något helt annat? Ja, det är många, många bilder som man kan ha av begreppet ekosystemtjänst. Det är inte helt självklart vad det är för något och hur det används och vad det kommer leda till framöver. Jag kommer tillbaka till lite förhågor i slutet på det här också. Men det finns i alla fall lite definitioner som man kan hålla sig till. Och definitionen av ekosystem, den känner säkert de allra flesta av er till. Jag har tagit en definition som finns i konventionen om biologisk mångfald. Här är den officiella svenska översättningen då. Och så definitionen av ekosystemtjänster som jag hämtade från något som kallas The Economics of Ecosystems and Biodiversity, förkortas TEEB. Och då är det alltså ekosystemtjänsterna är ekosystemens direkta och indirekta bidrag till människors välbefinnande. Och det är alltså ett antropocentriskt begrepp. Det är människan som står i centrum. Och det är en stor del av frågan också när man sen diskuterar ekosystemtjänster med folk som ifrågasätter dem lite grann. Eller ganska mycket. Mer än så här, än på den här bilden, tänker jag inte gå in på själva begreppet ekosystemtjänster, vad det är för något. Så om det är något som är otydligt efter att jag har pratat om den här bilden så får ni gärna fråga. För sen kommer jag bara prata hur vi jobbar med ekosystemtjänster. Ekosystemtjänsterna fick väl, kan man säga, sitt genomslag i arbetet med Millennium Ecosystem Assessment för ungefär 10 år sedan. Och där valde man den här indelningen som syns där i den gröna rutan till vänster. Att man har stödjande, supporting ekosystemtjänster. Man har försörjande ekosystemtjänster, regulerande ekosystemtjänster och kulturella ekosystemtjänster. Och jag är rätt säker på att vi får veta betydligt mer om hur man kan värdera de här olika ekosystemtjänsterna så småningom idag. Men de som brukar vara väldigt svåra att hantera i just
försök att värdera ekosystemtjänster. Det är de här stödjande ekosystemtjänsterna. De är så grundläggande att de... Ja, hur värderar man till exempel kvävecykeln, primärproduktionen och så vidare? Syrgasproduktion möjligtvis. Hur mycket är det värt? Det är jättesvårt att säga. Dessutom leder det till dubbelräkningar i och med att de stödjande ekosystemtjänster stödjer andra ekosystemtjänster som i sin tur värderas. Sen har vi de här vanliga, det som brukade kallas för fiske, jordbruk och skogsbruk. Ja, det är numera då de försörjande ekosystemtjänsterna. Men hela grejen med ekosystemtjänster är ju att det inte bara är de försörjande ekosystemtjänster, utan att det är de andra också som dyker upp i bilden nu, som inte har synts överhuvudtaget. Till exempel de regulerande ekosystemtjänster, klimat och vattencykeln och så vidare. Och kulturella ekosystemtjänster, allt som gör oss glada. Vacker natur, inspiration, rekreation och så vidare. Och det är därför jag är glad att jag inte fick svara på vilken som är min favorit ekosystemtjänst. För den frågan tycker jag är ganska meningslös. Utan vitsen med ekosystemtjänster från början är ju att man lyfter fram helhetsbilden. Att man faktiskt lyfter upp på bordet allting som fanns under bordet. Så att det inte bara handlar om virkesproduktion, utan att en skog även har de andra tjänsterna då. Någon som har en fråga om innehållet i begreppet ekosystemtjänster nu? Ingen som vågar. Okej, då går vi vidare till hur då ekosystemtjänster används i dagsläget. Och då börjar vi med den svenska politiken och miljömålen. Och ni känner förmodligen igen den här bilden, miljömålsbilden. Det är ju de här 16 miljömålen och generationsmålet som styr väldigt mycket av den svenska miljöpolitiken idag. Och där förekommer ekosystemtjänster på olika ställen. I det övergripande generationsmålet, jag kan titta där också, ser ni, smart. Där finns det så kallade strecksatser som förtydligar vad vi ska uppnå när vi har nått generationsmålet. Och där står det att ekosystemen har återhämtat sig eller är på väg att återhämta sig, och deras förmåga att långsiktigt generera ekosystemtjänster är säkrad. Så det finns med redan på den stora övergripande nivån. Sen finns det preciseringar under 7 av 16 miljökvalitetsmål. De är lite olika. De flesta av de här preciseringarna, till exempel under jordbruksmark och fjällmålet och så vidare, säger att viktiga ekosystemtjänster är vidmakthållna. Jordbrukslandskapets viktiga ekosystemtjänster är vidmakthållna. På skog så står det inte att det är de viktiga ekosystemtjänsterna. Det står att det är ekosystemtjänsterna som ska vara vidmakthållna. Och på våtmarksmålet så ger man en massa exempel på viktiga ekosystemtjänster också. Men i princip är de ganska lika, de där preciseringarna. Under det 16:e miljömålet, ett rikt växt- och djurliv, står det lite mer preciserat att ekosystemen har förmåga att klara av störningar samt anpassa sig till förändringar som ett ändrat klimat, så att de kan fortsätta leverera ekosystemtjänster och bidra till att motverka klimatförändringen och dess effekter. Så där dyker de här ekosystemtjänsterna upp. Och exakt hur vi ska följa upp det här, vi ska ju följa upp miljömålen varje år och lite djupare vart fjärde år. Exakt hur vi ska bedöma att vi har nått de här preciseringarna, det tittar vi på just nu. För det, även om de kallas preciseringar, så finns det ju en hel del tolkningsutrymme även här. Sen finns det hittills två etappmål också, som är lite mer specifika, som rör biologisk mångfald. Det första etappmålet handlar om ekosystemtjänster och resiliens, och innebär att ekosystemtjänsterna ska vara identifierade. Och därför har Naturvårdsverket haft ett regeringsuppdrag som vi hade i fjol, där vi skulle identifiera viktiga ekosystemtjänster, och det har vi levererat i regeringen. Vi får se vad som händer med det sen. Det andra etappmålet kommer jag att komma tillbaka till när jag pratar om det internationella arbetet, för det är därifrån det kommer. Och det handlar om den biologiska mångfaldens och ekosystemtjänsternas värden, och inte minst
vår berömda ambition att lyfta in dem i nationalräkenskaperna och i en massa andra politiska beslut och ställningstaganden. Så det var miljömålen. Sen kan vi väl med stor säkerhet anta att det är en proposition på gång som förväntas under kommande vår. Och den kommer att handla förmodligen om biologisk mångfald. Och det skulle vara väldigt förvånande om den inte innehåller ekosystemtjänster och grön infrastruktur också. Så där lär det väl dyka upp en massa nya behov och uppdrag. Då går vi till EU. Där finns det en ny, hyfsat ny strategi för biologisk mångfald. Och där uppe ser ni Janez Potocnik som presenterade den här strategin för kanske 2 år sedan. Och ja, det går nästan att läsa vad som står bakom honom. Och det är under rubriken till den här strategin. Det är Biodiversity, Our Life Insurance, Our Natural Capital. Så det är... Det är deras, eller EUs, vision på biologisk mångfald. Det är så man säger biologisk mångfald. Det är vår livsförsäkring, vårt naturkapital. Och ja, det är ju väldigt antropocentriskt. Och om ni kommer ihåg det här när ni tittar på nästa bild där vi presenterar det internationella arbetet, så är det lite intressant att jämföra. Så inom EUs strategi för biologisk mångfald finns det en vision för 2050 och den nämner då ekosystemtjänster. Ja, ni kan läsa den själva. Här står det visserligen någonting om den biologiska mångfaldens inneboende värde också. Och det är ju ett begrepp som inte ryms inom arbetet med ekosystemtjänster, det är någonting annat. Det var inte helt lätt att få in det. Men det står där. Och så finns det ett överordnat mål för 2020. Att sätta stopp för förlusten av biologisk mångfald och förstörelsen av ekosystemtjänster i EU senast 2020. Och så vidare. Så det är hela tiden biologisk mångfald och ekosystemtjänster. Och ekosystemtjänster används på något sätt som ett skäl. Kanske det viktigaste skälet att bevara den biologiska mångfalden. Lite mer specifikt finns det ett mål inom EU-strategin som handlar om att bevara och förbättra ekosystem och ekosystemtjänster genom att grön infrastruktur införs. Det skulle vi kunna hålla en hel föreläsning om också, inte idag. Och minst 15% av skadade ekosystem återställs. Så där har man på något sätt kopplat ihop ekosystem, ekosystemtjänster och restaurering. Exakt hur vi i Sverige ska jobba med det här studerar vi just nu. Vi har inte riktigt svaret klart än. Och jag antar att det här också kommer att återspeglas på något sätt i den här kommande propositionen som jag nämnde nyss. Och så finns det lite olika åtgärder. Förbättra kunskapen om ekosystem och ekosystemtjänster. Det är väl en av anledningarna, antar jag, till att den här dagen har varit detta tema också. Fastställa prioriteringar för att återställa och främja användning av grön infrastruktur och undvika nettoförluster av biologisk mångfald och ekosystemtjänster. Om vi då går till den globala nivån, till konventionen om biologisk mångfald först och främst. Om ni kommer ihåg den här Our Life Insurance, Our Natural Capital, så är visionen här Living in Harmony with Nature. Och det är ett lite annat synsätt kan man säga. Och när man är på de här internationella förhandlingarna så märker man att det är väldigt olika hur olika länder väljer att se på det här med biologisk mångfald. Och det finns ett antal länder som i alla fall låtsas bli riktigt förnärmade när man börjar prata om ekosystemtjänster och att värdera saker och ting. De tycker det är horribelt. Ecuador har till exempel skrivit in naturens egna rättigheter i grundlagen. Vad det innebär i praktiken måste vi ju se. Men det är ett annat angreppssätt än vad många här i Europa har. Så visionen för CBD-strategiska plan, Living in Harmony with Nature,
Men sen kommer ändå ekosystemtjänsterna där. Biodiversity is valued, conserved, restored and wisely used, maintaining ecosystem services, sustaining a healthy planet and delivering benefits essential for all people. Så där är de ändå med i den övergripande visionen. Sen finns det också någonting som ska nås på lite kortare sikt. Och där är det centralt att ekosystemtjänsterna ska fortsätta eller att ekosystemen ska fortsätta leverera ekosystemtjänster till 2020. Under, i den här strategiska planen finns 20 så kallade Aichi targets. Aichi är provinsen i Japan där planen togs fram. Och det är det här andra Aichi target då, som har lett till det etappmål som jag nämnde tidigare. Det handlar om att ekosystemtjänsternas och den biologiska mångfaldens värden ska vara kända och ska användas i beslut, politiskt beslutsfattande och i möjligaste mån också i nationella räkenskaperna. Det blev väldigt mycket diskussion om det där målet i Japan när man diskuterade den strategiska planen. Och så här 3 år senare så kan man väl säga att vi kanske var lite naiva, inte minst de europeiska delegationen, den svenska delegationen också, att vi trodde verkligen att vi skulle kunna få in ekosystemtjänsternas och den biologiska mångfaldens värden på något sätt, på ett vettigt sätt i nationalräkenskaperna. Jag hoppas att Ing-Marie kan berätta för oss hur vi kan göra detta så att vi får helhetsbilden och kan övertyga finansdepartementet så småningom. Det har varit väldigt svårt. Och den här offentliga utredningen som Maria Schultz höll i tills för några veckor sedan har ju inte heller givit ett slutgiltigt svar att så här gör man. Det finns väldigt mycket som är väldigt svårt att sätta ett pris på, ett värde på. Men målet finns och jag tror att det är bra att vi kommer så långt som möjligt med det här målet. Men som sagt, det var inte lätt att få in det med tanke på att dels att en hel del länder insåg att det skulle bli väldigt svårt och att en hel del tycker att det är fel att sätta ett pris på naturen. Någonting annat som pågår på global nivå, det är en mellanstatlig plattform för biologisk mångfald och ekosystemtjänster, IPBES. Den håller man fortfarande på att bygga upp. Det har man hållit på med i ungefär 10 år nu, tror jag. Men rent formellt så finns det nu och i december så kommer det andra formella partsmötet att hållas i Turkiet. Och Sverige är med. EU är inte med än så länge, men alla EUs medlemsländer är med. En inspiration till den här plattformen kan man väl säga har IPCC varit. Alltså klimatpanelen. Någonting liknande tycker man att man borde skapa för biologisk mångfald och ekosystemtjänster när det blev så hett. Och inte minst när konventionens vetenskapliga, så kallade vetenskapliga grupp blev allt mer politiserad, så ville man ha ett mer oberoende organ som kan ge den kunskap som behövs för att jobba med ekosystemtjänster och biologisk mångfald. Det här är ju ett väldigt komplext ämnesområde. Så IPBES blir inte exakt likadant som IPCC. Inte minst måste man ju förhålla sig till olika kunskapssystem också. Det är inte bara vetenskaplig kunskap utan det handlar också om traditionell kunskap. Hur kan vi hantera lokal kunskap om biologisk mångfald, lokal kunskap och traditionell kunskap om ekosystemtjänster och så vidare. Så det är fortfarande under utveckling. Hur det kommer att se ut i slutändan vet vi inte riktigt, men det kommer att titta på ekosystemtjänster bland annat. Naturvårdsverket representerar Sverige formellt och Naturvårdsverket har därför skapat ett nytt vetenskapligt råd för biologisk mångfald och ekosystemtjänster. Och några personer här sitter med i det där rådet. Vi har bara haft ett möte så här långt och jag hoppas att det blir mer intensivt framöver, men än så länge som sagt så är det väldigt mycket administration kring uppbyggandet av den här plattformen.
andra formella partsmötet i december, som jag sa, och där ska bland annat tas ett beslut om det första arbetsprogrammet. Och då blir det ju lite intressant. Vad är det som en sån panel ska jobba med? Och då ska man dels jobba med någonting som visar att man snabbt kan nå resultat, presentera någonting. Då har man valt pollinering som förslag. Givetvis, min första bild visade ju en humla på en blomma, och det är den klassiska ekosystemtjänsten, det är pollinering. Det är nästan så att det blir lite tråkigt, men pollinering har man föreslagit som första snabb utredning på internationell nivå, så att man kan sätta ner foten att så här är det med pollinering och så här funkar det, och dessa värden har det för mänskligheten. Man ska också fatta beslut förhoppningsvis om vilka metoder man kan använda när man jobbar med ekosystemtjänster, så att man kan enas om att ja, använder man den här metoden så gäller resultatet. Så är det någonting som vi måste förhålla oss till, har vi beslutat internationellt. Och då gäller det förslagsvis om metoder för kartläggning av ekosystemtjänster. Jag kommer tillbaka lite till det, lite snabbt. Och metoder för värdering. Och sen vill man ge sig på att göra lite ekosystemtjänstvärderingar, utvärderingar också på en regional eller subglobal nivå. De kommer ta lite längre tid än de här andra som jag nämnde tidigare. Så det är förslaget till arbetsprogram i mycket i korthet då, som ska beslutas i december. Nu tillbaka till Sverige. Avslutningsvis, vad har hänt de senaste åren om ekosystemtjänster då? Det här första etappmålet som jag nämnde, att ekosystemtjänster ska vara identifierade, och det ledde till ett regeringsuppdrag som vi redovisade för något år sedan, som heter sammanställd information om ekosystemtjänster, och e-post eller internetadressen finns där. Offentliga utredningen, Maria Schultz, synliggöra värdet av ekosystemtjänster, nämnde jag nyss också, och jag har inte hunnit läsa hela än. Det som jag har läst var väl värt att läsa. Den har väl inte svarat på alla frågor, men den resonerar på ett väldigt bra sätt om hur man kan förhålla sig till ekosystemtjänster. Ekosystemtjänster som ett kommunikationsmedel har också lett till att vi på Naturvårdsverket haft ett regeringsuppdrag om att ta fram en kommunikationsplan för ekosystemtjänster, och det har vi redovisat till regeringen nu, och vi förväntar oss väl något slags uppdrag på något sätt att framöver också genomföra den här planen, att börja kommunicera ekosystemtjänster. Och enligt planen ska vi på Naturvårdsverket då framförallt kommunicera till andra som kan kommunicera vidare. Det är också en av anledningarna till att jag står här, och jag hoppas att ni kan kommunicera ekosystemtjänsterna vidare så småningom. SCB, Statistiska centralbyrån, har också haft ett regeringsuppdrag om datakällor som kan ligga till grund för bedömningar om ekosystemtjänster. Vi har på Naturvårdsverket haft en forskningsutlysning om värdet av ekosystemtjänster. Det här är den enda punkten som jag inte kan svara på några frågor om. Vi har precis fattat beslut på Naturvårdsverket vilka projekt som ska få medel där. Och Sverige är också engagerat i ett EU-samarbete, MAES, som är Mapping and Assessment of Ecosystem Services. Och där är det Janne Bengtsson som kommer att prata lite senare idag, fast om något helt annat, tror jag. Du kanske kommer nämna det här också. Ja, han kommer nämna det här. Han deltar i det här och har faktiskt varit co-lead för det här också. Så där har vi varit aktiva från svenskt håll. Ja, nu tillbaka till det där med ekosystemtjänster, hur man ska se på det. Är det bara guld och gröna skogar? Eller guld är väl ingen ekosystemtjänst, men gröna skogar kanske levererar vissa ekosystemtjänster. Någonting som man hade med sig i den här offentliga utredningen på vägen, men som försvann som rubrik någon gång. Då funderade man att kalla det att värdera det osynliga och att synliggöra det ovärderliga. Det tyckte jag var ganska fiffigt sätt. Det ovärderliga, det finns också, kanske.
Ska vi se marknaden som en god slav eller en usel herre? Är det marknaden som bestämmer eller är det marknaden som är ett hjälpmedel? Vissa saker kan kanske inte värderas. Om vi säger att det finns ett inneboende värde så tror jag att det inte kan värderas. Nu är jag ute på hal i-tjänst, för vi har ju en expert i det här, så du får gärna säga emot mig så småningom, Ing-Marie. Men jag vill bara kasta upp lite saker för att få igång tankearbetet här. Vissa saker kan vi inte värdera nu. Vi vet helt enkelt inte hur vissa ekosystemtjänster kan vara beroende av den biologiska mångfalden. Så vi vet inte hur ekosystemtjänsterna kan påverkas om vi gör en viss sak. Och det är ju ganska ointressant att värdera helheten. Det intressanta är ju att värdera vad som händer om vi gör någonting med ett ekosystem så att det ändras. Och om vi inte vet vad som händer så kan vi inte riktigt värdera den ändringen. Och inte minst för oss biologer så tycker jag att nästa punkt är ganska ofta återkommande. Vissa saker kan värderas, men det blir ju fel. Det känns inte rätt. Kan det verkligen vara så att till exempel en jättefin urskog någonstans i inre Norrland, om man värderar det enligt diverse ekonomiska metoder, så får det ett värde. Och så värderar man en skog utanför Danderyd där det bor jättemycket folk som har hög inkomst och hög betalningsvilja. Och det är den skogen som är mycket mer värd. Kan det vara rätt? Jag vet inte. Men ibland kan det kännas helt fel. Och då kan man ju känna att den som... Ja, har man väl börjat använda ekonomiskt språk så måste man kanske löpa linan ut också. Så kan det vara. Jag vet inte. Jag ser själv i alla fall det här med ekosystemtjänster som ett sätt att försöka lyfta de värden som faktiskt finns men som man har missat hittills. Så de säger inte allt, och vi har ju en väldigt ambitiös naturvårdspolitik som inte går ut på att vi ska bara spara de arter som är samhällsekonomiskt värdefulla att spara egentligen. I praktiken kan det ju bli så ändå. Men politiken går ut på att vi ska bevara den biologiska mångfalden. Så ekosystemtjänster är inte en ersättning för biologisk mångfald eller för natur, utan de kan komplettera vår argumentation där. Det här blir ju en ganska ointressant fråga egentligen. Det var det jag hade tänkt säga.